Hej allesammans där ute i cyberspace. Jag tänkte så här att idag så kan vi ju prata lite om ord som används i subkulturer och bara där. Och ingen annanstans. Så att folk som inte är med i just de subkulturerna, det kan vara så att de förstår vad som används när de hör de här de här orden. Men eftersom de själva inte använder dem, så kan ju de här människorna som är med i subkulturerna, de hör de här orden, fel ord helt enkelt, de hör dem användas, och så de är inte med, de använder fel ord. Så här, ja. Eller varför det nu är så att de här orden användas i subkulturerna. Ett ord som jag har märkt i subkulturen, vad ska man kalla den? Akvariesubkulturen. Det är helt enkelt människor som är väldigt intresserade av akvarier. Ett ord som används där är helt enkelt kar. Och då handlar det inte om en kar. Eller för den delen om flera karar. Utan det handlar om ett kar. Flera kar. Typ som badkar, fast inte badkar nu då, utan om en annan sorts, eller flera andra sorts kar, som man helt enkelt har sina fiskar i, va? Så det är inte så att det har med feminism att göra, för att de inte gillar karar eller något sånt där. Skitsamma. Hur som helst. När jag gick i skolan för många år sedan, främst på 80-talet, så var jag väldigt intresserad av akvarier. Men jag vet inte om jag egentligen var med i akvariesubkulturen. Så att det kan hända att redan då använder man det här lustiga ordet kar. Själv så minns jag att jag använde inte det ordet istället för akvarier. Jag hade flera och jag använde inte ordet kar, utan jag tänkte, där har jag ett akvarium. Där har jag ett akvarium till. Och där har jag ett akvarium. Tillsammans har jag flera akvarier. Så sa jag på 80-talet. Men de vänner jag har som jag numera har förstått att de gillar akvarier. Jag har hittat dem helt enkelt via internet, och de skriver lite då och då, det är Facebook naturligtvis, de skriver lite då och då att nu är det dags att ha de här fiskarna i det stora karet. Det kan hända att redan på 80-talet fanns det människor som sa på det viset. Men numera vet jag. Nu säger de på det viset. Och jag vet inte riktigt varför, men en sak vet jag. Det är ett ganska coolt ord ändå, va? Kar. Det är inte något dumt ord så, utan man kan säga på det viset och folk förstår, och det är coolt liksom, va? Det är inget
löjligt ord. Men det finns ett annat, nej, en annan subkultur som jag faktiskt är med lite själv i, skulle man kunna säga. Det är det här med att skjuta svartkrut, va? Slaglåsvapen och sånt. Det tycker jag är häftigt. Men jag har märkt att där används ett riktigt märkligt ord. Istället för pistol eller vapen för den delen, eller gevär, så är det en del människor som bara säger pang. Ha? Så när man visar sin pistol så säger man: titta på min nya pang. Really? Okay. Så man säger pang om sitt vapen. Jag köpte en ny pang igår. Okej, okay. Så det är ett ord i en subkultur som jag tror att inte väldigt många vanliga människor använder. Och till skillnad från kar så är det inte ett häftigt ord. Eller ett coolt ord, eller ett ganska bra ord så. Utan det är ett rätt löjligt ord. Och även om jag själv förhoppningsvis kommer börja vara med mer och mer i den här subkulturen, en sak är säker: jag kommer aldrig börja kalla vapen för pang. Utan just pang, då säger jag mer så här att jag skjuter med mitt vapen, då hör jag att det låter pang. Ha? Det låter lite mer logiskt att använda just det ordet. Men att säga pang om sitt vapen så, nej, nej, det kommer jag aldrig göra. Någonsin. Så. Det var bara det jag tänkte vi kunde prata om just idag. Allt är inte politiskt. Men over and out.